I den här uppgiften så är frågan, finns det någon vinkel som har samma värde i radianer som i grader? Och svaret på den här uppgiften är ja. Så svar, ja, det gör det. Och frågan är, vilken vinkel då? Och då är det ju så här att 0 grader ger samma resultat. Ger samma värde som 0 radianer. För är vinkel 0 eller har jag vinkel 0? Alltså har jag en vinkel som är 0 grader eller har jag en vinkel som är 0 radianer, så ger det samma värde om jag tar sinus, om jag tar cosinus, om jag tar tangens eller om jag tar någonting annat och räknar med. Så svaret är ja. Och 0 grader och 0 radianer ger samma resultat.